Och det finns speciella kläder för det som ni ser. Och Strålsäkerhetsmyndigheten har tagit fram en bok om solen som delas ut till dagis och förskolor med lärarhandledning. Och tittar man i den här boken då så ser man hur rödbränd man blir av solen. Och så står det att man måste skydda sig mot solens farliga strålar. Mellan klockan 11 och klockan 15 bränner solen mest. Då kan man hålla sig inne och till exempel baka en paj. Och det här är ju precis den tiden när man kan bilda D-vitamin. Om man följer de här råden så blir det ingen D-vitaminbildning. Och sen på nästa sida i boken ser man hudcancer och så är det kors på kyrkogården för alla som dör av hudcancer. Och det här är tänkt att våra dagisbarn ska lära sig. Och det är klart att har man läst den här boken så är man rädd för solen. Det här är en intressant studie som gjordes i Umeå. Egentligen var den till för att visa ett samband mellan D-vitaminbrist och MS. Man gjorde så att man tittade på blodprover som hade tagits på gravida kvinnor. Det tas ju vissa prover på gravida kvinnor och vissa lagras i en biobank. Och så kan man titta på dem långt efteråt och så mätte man D-vitamin i de här. Och då så såg man att de som togs i slutet på 70-talet, 1976-80, det var de som låg högst. Och sen har det gradvis sjunkit fram till 1991-2005, den här sista. Och här så är siffrorna på hur stor andel av kvinnorna som kom upp över 75. I Umeå på 70-talet var det 13,7%. Det är ju egentligen väldigt lite. Men sen har det alltså sjunkit och blivit ännu mindre, så att på 2000-talet så var det 1,6%. Så att vi har lyckats skrämma befolkningen för solen så pass, skulle jag vilja säga, så att det visar sig i de här siffrorna. Och för att inte tala om då barnen som undviker solen efter den här skolningen. Och det sammanfaller ju med den tid när diabetes typ 1 har ökat väldigt mycket Europa, i Sverige till exempel också. Det är inte alla länder som har nått den här propagandan, så att på en del håll så är man inte rädd för solen. Ja. Och sen så har det kommit en ny giv från modeindustrin. Jag vet inte om ni har sett det här med kläder som är textilen är gjord på ett sånt sätt att den faktiskt släpper igenom solen, fast kläderna är ändå inte genomskinliga så att säga. Och ni ser hur stolta de är att det inte är någon linje där, liksom vit hud under tröjan. Så det här är något att satsa på, kan jag tycka. Nu ska jag komma in lite på olika funktioner där D-vitamin är viktigt. Börja med muskelfunktionen.